kan. Nu är vi på Mariebergs köpcentrum och har hur mycket ungar som helst. Det är så jäkla kul. Vi hade 500 idolbort med oss, den var slut på drygt 2 timmar. Nu försöker vi att göra bara barna lyckliga genom att lyfta i dem. Så vi har säkert lyft i 600-700 ungar fram tills nu. Klockan är bara 1:30, vi har 1,5 timme kvar. Känns i armarna, men det är bra träning. Så keep going, ha det bra!